Vad gör Enride? Vi levererar intelligenta transportsystem baserat på självkörande eldrivna lastbilar och stöttar våra kunder i deras omställning mot en automatiserad och elektrifierad framtid, kan man säga. Jag tycker du är lite väl modest här. Det här är ju liksom den autonoma revolutionen. Ja, det får man väl säga. Vi är trots allt först i världen med att faktiskt leverera det här på allmän väg. Och vi har precis haft en podd. Ja. Vad pratar vi om? Det blev ganska mycket om IT- och management-konsultsektorn. Mm. Det blev en del om storbolag. Det blev en del om hur man jobbar med bra rekrytering och liksom internationaliseringen av det. Och självklart om självkörande fordon. Lyssna på den. Ja.